tog jag fram piskan. Och så här blundar. Jag skulle vilja ha två. Fick du spela? Stäng av kameran. Vilken roll. Om vi för landet måste slåss, ska vi segra eller dö? Vi viker ej en tum. Hej på er, välkommen till en ny video. Idag är vi på Öland och camper. I'm a camperman. Och Godmorgon! Godmorgon fisa gulisa. Snart ska jag gå ut och visa vad Petra gjorde igår när, när vi höll på att ställa ner stödbena. Hon skulle se om det var rak. Vänta inte, ska jag se. Och sen så skulle vi veva, jag veva också, tungt som fan var det, ska visa vad hon sa då. Men tills dess ska vi ranfråga honom. Vi hörs ja. Vi har riktig kamera med idag så det är lite... Fan vad damm det var på den. Vi har riktig kamera med idag så det är bra bild och skit jämfört med förra videon. Dögre FPS. Så inte bilden hackar så. Eller som Peter säger, FPFen. Alltså är det det som är? FPFen? Vi har med Kajsa. Kajsa, hon tycker det är så gött, för hon säger så här. Bada, äta mat, dricka vatten, bajsa, sitta i snöre, äta pinne, det är livet det. Och bo i husen. Och igår så höll vi på med stödbena här på husvagnen. Och försökte förstå liksom om den var i våg eller inte. Och vi hade ingen vattenpass med oss och så var det körsvart. Vi kom hit sent som fan. Så Petra kom på den riktigt smarta idén. Det är gräsmatta här, en väldigt ojämn gräsmatta. Men så här gjorde Petra. Och så var hon så jävla stolt. Jag sa, men Peter, du kan inte göra så där, vet du, för det är gräsmatta här, det är inte jämnt liksom. Men hon gick med den här, hon till huset. Har du köpt den? Eller hur, Petra? Nej, det var en skitbra idé. Dyngsmart. Kajsa har fått lite ben här som hon ligger och suger på. Rätt gött va? Rätt gött va? Rätt gött va? Kinders. Kolla här. Titta vilken söt. Det är handgranater. Gött med handgranater. Jag ska stå här. Jag kan inte. Nej, du får aldrig äta. Det är bara jag som får dricka det här. Nej, det är bara mina. Men jag har rosa. Nej. Nu ska vi gå bad i poolen. Och sen så ska vi åka. Jag vill åka och kolla på någon slott eller något. Är det vi, Petra? Ja. Vi ska åka och kolla på slott. Raukar. Hur går det låten? Jag älskar raukar. För raukar gör mig glad. Jag älskar raukar. Är det min rauka vill jag vara och jag vill jag. Nej, vi ska åka och bada. Sen ska vi kolla på en rauk och ett slott och en, så ska jag köpa mig en liten fördeldosa, för det var bara tre uttag i den här bussen. Jag har fläkt allt möjligt med mig. Jag ska nog köpa den här husvagnen. Vi får se vad du säger om en vecka. Nej, men det är bra att ha en husvagn. Ja, vi ska iväg på innebandycuper och såna grejer. Innebandy? Mm. Inte handboll. Jo, handbollskupp. Men jag ska börja innebandy. Ska du börja innebandy? Mm. Kom Nelly, kan vi filma ditt R eller? Mm. Mm. Rätt coolt R va? Mm. Bästa R-et. Ja, som jag fixade. Nej. När hon var olydig. Då tog jag fram piskan. Nej. Och så här blundar. En rapa med svaret. Okej, okay. Vill du åka och bada eller? Mm. Mm, bra, då gör vi det. Jag har den stora tjejen med här också. Emilia, hon är 13 år. Hon blev snygg på ett år. Vad säger du? Nej, men du var en meter lång och hade glasögon. Och så helt plötsligt så såg du vuxen ut.
Vad håller du på att lägga i? Det är Emilia, hon är 13 år nu. Och den ger ni fan i, har jag sagt till er. Try. Kom förbi och bröd. Det kommer göra ont. Men det kommer gå fort. Okej, då går vi och badar. Petra vill att vi ska starta en podcast. Ja, det vill jag. Peppa Jonas nu. Alla som vill att Petra och jag ska starta en podcast ska kommentera. Ja, starta en podcast. Ja. Kom nu. Nu drar vi. Är den här... Aj, rövan sitter fast. Vad grunt det var! Vad svinkallt i vattnet. Jag funderar på det här, vad, de som håller på att campa, jag kan inte förstå vad skärmen med det här är. Svintrångt. Alla bor bredvid varann på en gräsmatta. Svinnära. Och så när man ska gå på toa så är det 35 toaletter bredvid varann utan tak och liksom, ja, vad ska man säga, när du sitter där och bajer så sitter det någon bredvid, du ser fötterna på han och så sitter de bara sitter och stöner och skiter och plums och så betalar man 2000 spänn per natt för att leva så här. Bara, för fan vad gött det är. Jag listar ut vad det handlar om. Det handlar om att de som undrar om det blåser i mikrofonen nu. Jag går här. Så. Jag listar ut vad det handlar om. Det handlar om att de här människorna ska få vara så jävla redlöst fulla varje dag. Och det är helt normalt här. Det är inte alkis här. Här är det normalt. Hemma, då är det alkis. Eller hur, Emilia? Ja. Har ni sett det här klippet när en kille som håller i 500 säger så här. Det här, det är inte att vara punk. Det här är inte att man är punk för 5 jävla öre. Nu är vi på utservering, eller på att säga, vi ska på utflykt för det är så jävla dåligt väder. Titta här, det är byggt allting av sten här. Det är bygger kohager och allting av sten här. Det finns ju inget elstängsel här på Öland så det får bygga. Filma slottet, Chevrolet med V8. Oj, det var ingen framvagn eller däck kvar. Nu ska vi gå och kolla på slott. Alltid vill ha bott i ett slott. Titt vad platt det är överallt här. Därför det blåser sin i helvete. Det blåser som fan gör det. Filma slottet. Vad får jag med att köpa på överkärringen? Kolla, här är slott. Sollidens slott och Borgholmens slott. Det är två... Borgholmens? Det är du som säger Borgholmen. Petra är så jävla hjärndöd och säger Borgholmen. Ja, fast du sa det precis du med. Ja, men det är för du har satt in det i huvudet på mig. Kolla här, filma slottet nyss där. Ja, men det syns inte än. Borgholms slott. Det är folk där som går på. Det är någon som övningskör fram också. Då stannar vi mitt i vägen. Kolla här, filma Borgholms slott. Men jag gör det. Där ska vi gå in och titta sen. Mm. Men jag har ont i tofflorna. Så att vi åker till Sollidens slott istället. Det är mycket goda cykelsjöver här ute. Tror jag. Kvarner har de. Allihop har olika kvarner. På... Men filma mig! Det är jag som är huvudpersonen i den här filmen. Det är många som har så goda cykelsjöver här ute. Och sen har de mycket platta gräsmattor med kvarner på. Filma slottet. Där, filma slottet. Men... Nu ser vi till Sollidens slott. Vart är det där då? Jag ser ingen slott här borta. Mm. Men det kanske var det där och att det finns ett... Nej! Det stod ju Borgholms slott höger, Sollidens slott vänster. Det är inte en staty. Nu ska jag ha en egen staty i Kristinehamn sen. Staty? Jag ska ha hemma sen. Men jag funderar på att ha en staty, en fontän hemma på gården. Då tänkte jag, och, alltså att på en, jag ska ha en rondell utanför huset, så ska det vara en stor fontän. Och då ska det vara jag som står och pissar. Och på knä ska du stå framför sig. Ja. Ja, det tycker du va? Roligt. Mm. Mm. Jag tror jag... Vart är Sollidens slott då? Ja, man får gå dit, vet du. Vi går dit, vi går dit. Mm. Vi går dit nu. Mm. Vi ska parkera här. Nu kan jag stänga av kameran. Är det där inne kanske det är? Det här, för det här är ingen slott.
Jag var på att bli lurad. Det var ju inget stadshotell där. Det var ju en vanlig sån här grind. Det kostade 4000 spänn att gå in här. Nu kommer vi till nära park. Vi går in i parken nu. Mm, det gör vi. Jättefin blod. Mm. Och så man ska betala 380 spänn för att gå in här. Och så får man se ett slott på håll. Man fick tydligen inte gå in. Alltså. Och man var tvungen att gå igenom säkerhetskontroller för att gå in. Mm, man fick inte med sig knivar in. Nej, inga vassa föremål. Har det hänt någonting här förut? Det står det någon... Där står den, vad fan står den snuten in också? Nej. Ja men du! Bor det förut här? Det är inte Säpo som står det på mig. Är det folk som bor här? Det är inte Säpo. En minipolis. Vad fan är det sån jävla safety här för? Det ser fan inte ut att vara i Sverige det där. Slötet ser ut att vara i El Spania. Jag tycker det var skitfult huset, men i alla fall sån här tänkte jag, en rondell ska jag ha hemma med sån, vad heter det, staty. Och kolla vad mycket tennisbollar. Kolla vad tennisbollar, Nally. Kolla vad mycket tennisbollar. Det är ganska mycket tennisbollar där borta. Rätt nice i trädgården då. Ja. Är du säger, Nally? Rätt nice i trädgården. Och rätt gött. Titta, det står vaktmästare. Kneger. Tror du att den blir bäng om man äter de där, Peter, eller? Mest ont i magen. Alltså? Jag skulle vilja ha två. Tycker ni spela? Hur sitter den trummis? Eller hur, Petra? Mm, ja, jättebra. Kan vi spela något? Hur går den här glassbilen? Nej, det är inte rätt. Jo. Nej, det är något du missar. Nej, du var nära. Ser ni bakhuvudet där? Ser ut som Alfred Nobel. Alfred Nobels bakhuvud. Tror ni att det är det? Det tror inte jag. Ja, för jag ser lite mustasch som hänger ut där. Han har väl det. Det är bara, vi är sådana hybris. Kommer från Karlskoga, vet du, och tror att det sitter Alfred Nobels statyer överallt. Nej, det var inte. Fan! Vad är det för gubbe jag vet där då? Det är någon officer, militärkille. Hertig Fredrik. Ja, det är Fredrik, ja. Ja. Fredde. Figge. Här bjuder vi på hopphästning. Det finns mycket gott att se på här. Här är jag målat. Men jävla coola tavlor. Kolla där då. Kan du måla den här? Fan, vilka snygga tavlor. Ja, det var det. Den vill jag ha med mig hem. Får du ta med sig dem hem? Men det här var coolt att ha mitt i parken. Ja. Det är sån modern konst. Det var lite fränt faktiskt. Ja. Och kolla här, en hel park full av grejer. Och jävla vad fränt. Nu ska vi in och filma. Jävla vilka snygga tavlor. Ja. Det här är konst på riktigt. När det är bara en gröt och man inte ser vad det är. Det är inte speciellt snyggt tycker inte jag. Det står en käring. Riktigt snyggt. Jävla. Ligger en döing där. Nej, nej, vem är Holik? Hur gör lik någon? Så där ligger Petra på möran nu att det hittar ut ur täcket. Vad är det? Släpp, man måste klampa. Nu blir det hundslagsmål. Det går ihop sig gäng där nu.
kolla. Waterfall. Titt. Den här tavlan symboliserar att det inte är så jävla perfekt. Du kan vara ledsen även fast det ligger i en Chesterfield. Så enkelt är det. Pengarna är inte allt, Petra. Vi håller på att äta upp en där nu, fjärilar. Fjärilar. Och kolla där då. Är det infödningen eller? Ja, det var det. Var det värt 380 spänn? Mm. Nej. Nej, det var inte. Nej. Men vi är inte så intresserade av blommor. Men tavlarna var snygga. Huset ser ut att vara från El Spania. Det här är Locko bor. Vet du vem El Locko är? Nej. Det är ju, vad heter han? Ja, men jag vet exakt det. Ja, vem tror ni äger skitna? Det är klart som fan. Nej. Ja, det visade sig att det var kungen som ägde det där jävla huset. Jag tycker, har inte han fått nog eller? Gött att födas och bara, nej men oj, jag föddes till kung, nice. Kommer få en massa grejer gratis, varje år. Skattebetalare, visst ni det? Det är skattepengar. Vad var det de hade fått förra året? Ja, jag kommer ihåg, vad många. Men flera hundra miljoner. 150 miljoner eller vad det? Ja, de får pengar i alla fall. För att vara född med ett efternamn. En del har det rätt gött. Då var det alltså Säpo som stod där nere. Vad ska jag göra? Just han var väl kanske en vakt, men det stod en jävla Säpo-bil där nere. Åh, oh, vad har det? Är det här också kungens? Nej, inte kungens, men någon gammal jävla kung. Ja, men då är det hans nu. Han ärver väl all skit. Har inte han fått något? Vi går in här och tittar på det här. Sen ska man se och köpa tofflor. Har ni tagit också? Vad säger du? Det är statens fastighetsverk som äger kan man. Alltså, perfekt. Men det är rätt dåliga fönster. Borde göra en beställning på Drutex. Det var rätt fett det här. Mm. Det här ska lysa fint på kvällen tiden. Ja, det är klart jag har lampor. Det... Men det lär vi ju se. I kväll. Japp. I häst. Här nere så skulle brandbad. Mm. Åh, fy fan, det är lite höjdare där. Det är Sverige. Vad vackert. Hej då. Bra. Tar vi med oss hem. Rätt coolt. Jag är inte så avundsjuk på dem som har byggt det här faktiskt. Petra och jobb, bro. Då går du bara in på onelifein.se. Är det Onlyfans? Är det Karlskoga eller Kristinehamn? Ja, men det var väl främt det här. Jag börjar bli lite kissnödig och så vill jag ha kortbyxor på mig, känner jag. Så vi drar ifrån nu. Börjar käka någon mat och sen så ska jag köpa tofflor. För tofflorna, det är lövtunna under så att jag får ont i för att jag får grejer rätt genom tofflorna hela tiden. Och så börjar jag köpa en fördelarkabeljävel så att jag får in... Du har bara tre uttag i den här husvagnen, så att... Ja, jag gjorde det. Vem är det som köper allt det här godiset? Det är vi. Godis. Vet du med? Och vi tog ingen påse. Mm, men ja. Ja. Bra. Ja, det kunde du ha gjort. Men jag ska bära min. Nej, du behöver inte bära någonting. Hundbajspåse får vi ta och bära. Jag bära. Ja, vilka stora. Det här tog Petra, jag tänkte bära matvaror. Nej, jag tänkte ta skit med dem. Hur går det bra? Packa i dina påsar. Se, det går ordentligt med pöser. Snåla inte med pöser, det tar ordentligt. Du får inte köpa pöser på 7 kronor. Jag bara. Just en gång. Nej. Hej Jonas. Du är så jävla körk. Ibland. Jag kan filma utan att ta på kameran bara. Kameran hade du ju på, men du hade ju linsskyddet på. Ja, det blir så bra. Vad ska vi göra nu? Nu ska vi hem och tända grillen. Mer då? Och ta en kall öl. Ja. Och Petra ska gå till handlaren. Och köpa ketchup. Ketchup. Jag börjar bli lite hungrig så jag är lite lättirriterad. När jag ber folk filma och de har linsskydd på när de filmar, då har inte tålamod, det är inte jättestort då. Nej, men det finns värre saker. Mm. Det finns det. Mm. Vi kan väl dra några andra exempel vad du har hittat på om dagar här. Vadå? Igår till exempel när vi skulle veva ner störbena.
Och så hade jag vevat upp så att husvagnen stod i luften på sidan. Det var ganska tungt då att veva. Det var liksom, jag fick verkligen ta i allt jag hade. Och så sa jag, fan jag orkar fan inte veva mer. Ska jag pröva? Så han, eftersom Petra väger hälften så mycket som jag. Och är allt annat än stark. Och är en av de klenaste kvinnorna jag träffat i mitt liv. Vad har vi sagt om det där? Och det roliga är att Petra, hon tror att hon är vrinstark. Så att hon var helt seriös när hon sa det. Här är kamp och glädje. Filma mig! Det här är mycket mer roligt. Det är kamp och glädje. Så här så, säger hon. Ska jag pröva? Och när vi pratar om det här att Petra är väldigt klen, då säger hon. Det är jag inte. Jag är mycket starkare än vad du tror. Men jag har ju skojbråkat med det. Ja, men då tar jag inte i. När jag blir riktigt förbannad, då har jag inte chans. Hon har även uttalat sig typ så här. Jag kan slå ner vem som helst. Typ jag kan vara orolig när Petra är ute och flänger för att då ska bli våldtagen sån grejer. Men det är ingen fara för hon kan slå ner vem som helst. Mm. Vet du vad det kallas? Självinsikt. Hybris. Stäng av kameran nu. Och det har gått med Bertse. Här ser vi Jake sen. Nej. Rolig kille. Vänta, jag filmar mig nu när jag ser den här grejen. Vänta, kolla när jag dricker. Gud som fan. Åh jävlar vad kalla var. Vi får vrida ner lite där tror jag. Nej, den ska vara riktigt kall. Vi vrider upp igen. Nu ska jag tända grillen, men först ska jag gå och kissa lite. Det är så jävla kiss. Jag blir så kissnödig när jag blir förbannad. Vad fin du var här. Stäng av. Vad fin du är. Stäng av kameran. Det är så här vi bor. Vårt hem de kommande veckorna. Grekland då? Grekland ja. Det var tydligen för dyrt så att... Var tydligen för dyrt så att... Tändvätska. Tändvätska inte vad det har varit kan jag säga. Förr så brann det ju. Det är som bensin brinner ju knappt heller längre. Om ni håller med, kommentera. Ja, berätta nu då. Här är min egen odlade gurka. Fin va? Du får ju säga något. Ja men jättebra. Lite smal va? Nej. Den är tjock i botten. Den är god. Har jag odlat upp själv så. Ska du äta den? Ja vad ska man göra? Du brukar väl inte äta gurkor? Åh jävlar vad god. Ja så var den god. Mycket krisp. Det här känns ju direkt när den är hemmaodlad. Smakar jord. Den var jättegod. Jag börjar känna. Här. Åh wow, vad Petra så. Ska vi filma dig upp nu? Vi lägger en cool effekt på den. Ja, vi lägger en cool eftereffekt där. Jag håller på att steka på här nu. Brassa på lite. Vad gör du? Jag. Nej, det är du. Vad fan har du sminkat ännu mer nu? Nej, jag har bara platta håret. Ge hit vinen nu. Och platta håret. Gott så fan, Kajsa är sugen på riktig hund. Ge dig och vad som är verkligen. Hon är sugen på en stor tjaftig hund. Ge dig på en gång. Det är ett bräschen nu. Vi har ju en diskrimination här. Visst kan man sätta i en sked i här för att inte kolsyran ska gå ur? Ja, det säger du. Ja, det säger jag. Men det var inte det diskussionen var. Diskussionen var... Jag sa vi kan skära till korken och trycka ner korken istället. Och då sa du, kolsyran håller sig bättre om man har en sked. Och du sa också aluminiumsked. Nej men det sa jag fel, aluminium. Ja, men en sked ska det vara. En liten tesked. Tror du att det blåser åt micken eller? Ja, hörs inte skit. Nej. Dra storyn där igen ifall det var så att vi missar den. Ja, vi håller på att ha en diskussion här angående vinet. Ja, nu är det så seg igen. Okej, vi har en diskussion om skeden.
Nej, men hon säger att korsen håller sig bättre om man har en aluminiumsked i än en som i korken. Det är ungefär som den här teorin om Coca-Cola-flaskan. Om man inte har på korken så åker inte korsen ut. Men om man har på korken så åker korsen ut. Och då kommer alla i kommentarsfältet säga. Det är ju så. Det är ju så, för det har läst på Google. Men sked i ett vin. Vad ska de göra? Ni ska hålla med mig, skriv det att sked. Nej, de ska kommentera vad de tror. Ja, vad tror ni? Ja, jag vet inte, så avsluta filmen nu, för jag måste att det bränner till er nu. Maten bränner till er. Avsluta då. Ja, stopp. Nej, du säger ju tack för att ni har tittat, prenumerera, kommentera. Tack för att ni har tittat på den här videon. Gilla, kommentera, dela. Ha det bra, hej. Hej. Åh! Det var du som sa fel. Titt, du har förstört allting. Det var du som jag sa ska jag lägga på. Ja, ja, när så kommer det slockna. Vet du vad du gjorde? Du trampade på osten. Vilken jävla ost? På golvet. Ja. Trampade jag på? Jag tittar på kött istället. Vad har du gjort här? Förstört allting. Kolla här. Filma den. Det är gött med lite krisp. Ja, men krisp. Den här ska du äta den, eller? Titt. Va? Lägg på telefonen. Vart är vinet? Fan, det blir drama direkt. Allting gick åt helvete där nu när du kör din jävla teori.